Det gjør, ja.
Thank you.
Nei, det går bra der. Ja. Thank you.
Hej. Ja, hej. Må filma lite. Men, jag har största talentet här. Gå på YouTube. Han, det är ho. Det är ho, är det? Ja, ho. Omtalet. Ja. Hon blir mer populär då. Ja, ja. Ja. Nej. Thank you.
Kjedelig for kameramannen, ikke for mål. Thank you.
sikkert nok. Jeg husker ikke. Jeg har lyd på her, men det var ikke så god lyd.